Du sa, du skrattade, du kom skrattande till jobbet idag och sa haha, idag ska du få testas. Ja, vad menar du med det? Det som jag menar med det är just att vi ska göra en liten variant på det här med mode. Mm-hmm. Eller i alla fall de delarna som man behöver i mode för att man ska kunna lösa det helt enkelt. Så därför så har vi en litet exempel här, ordräknaren. Okay. Man kan ju räkna siffror, men man kan ju räkna ord också. Mm. Och ett ord, det är ju någonting som definieras då som ett gäng tecken och så ett mellanslag eller vad man nu har för något skiljetecken. Mm. Har jag bara gjort förberett det här lite genom att skapa en array med ett gäng strängar i där varje sträng i sig är en liten underfundighet som någon har kläckt ur sig vid något tillfälle. Och då, förvånansvärt väl funderat i vissa sammanhang. Mm. Och det som står längst ner här, const all quotes, lika med quotes, join, det är helt enkelt att istället för att ha en lång textfil så har jag bara gjort en array. Och sen så är det ju så här att med hjälp av join så kan vi då slå ihop elementen då. Så det blir en lång sträng av så alltihopa? Så det blir en lång sträng här egentligen och sen så skiljer vi av det där med nyradstecken, backslash n. Ja, okej. Ja. Det är det som är förutsättningen och det som ska vara datat som ska behandlas. Mm. Mm. Och vad är det som man ska ta och göra då? Jo, man ska skriva en text eller en liten applikation som analyserar den här långa strängen och räknar många gånger orden förekommer helt enkelt i den här textmassan. Helt enkelt. Och det kan man ju göra på ett antal olika sätt och man kan ju angripa det här problemet och försöka lösa det på ett gäng sätt också. Mm. Så jag vet att du har gjort det här tidigare, men det var några år sedan nu faktiskt. Ja, jag känner mig helt nollställd i princip. Så jag vet att jag får inte vara för elak, för sen kommer jag ju antagligen få sitta här och koda när vi kommer till klientsidan. Det oroar mig redan. Ja, kan det vara. Nej, men alltså det här är ju en liten resa som vi ska ta och göra här nu då när vi ska ta och lösa det här problemet då. Sen är ju bara frågan om hur ska man lösa det här då? Mm. Hur ska man gå tillväga? Ja, ska jag börja koda direkt, känner vi? Jag skulle nog lösa problemet. Ja, då ska vi inte kanske börja koda direkt, utan jag skulle nog börja med att fundera på hur jag ska lösa detta. Okej, okay. Alltså, 1-0 till Johan. Ja, titta. Wow. Vi har alltså ett gäng ord och jag skulle nästan i mitt första tanke bara välja att ta ett kort citat för att ha någonting att resonera kring. Ja. Ibland kan det bli sådär när man har väldigt stora datamängder så kanske man stirrar sig blind på att det är så mycket av någonting. Mm. Så jag skulle kunna tänka mig bara att, liksom, nu kan inte jag markera här, men ta den här first solve the problem, then write the code, så verkar ju lämplig då, det andra citatet. Om man bara markerar det där så kan man resonera kanske kring det där. Jag ska räkna hur många förekomster det finns av varje ord. Mm. Så i den här så kan man ju, om jag bara tittar på den här då, så skulle resultatet bli att first, det finns en gång. Yep. Solve, det finns en gång. Mm. The, det finns två gånger. Mm. Problem finns en gång, then en gång, write en gång. The, två gånger, code en gång. Jag börjar ju direkt konstatera att jag tänker jag behöver dela upp det här på något sätt så att jag får varje ord kanske för sig istället för att jobba med en sträng. Jag skulle kunna tänka mig att jag skulle vilja ha det här i en array där det första ordet är index 0, det andra ordet index 2 och så vidare för att kunna loopa igenom det på något sätt. Då ser jag direkt ett problem här och det är ju att det första ordet, är det first eller är det first komma? Jag skulle väl tolka din uppgift som att komman och punkter och gemene versaler ska behandlas lika så att the och the, eller ja, i det fallet är samma ord då, oavsett om det är engelsk eller brittisk engelska eller amerikansk engelska eller gemene eller versal. Så ett, jag skulle vilja på något sätt sanitize, eller vad heter det på svenska? Jag skulle vilja filtrera bort, städa upp den här strängen så att ett, allting är gemener. Mm. Det känns lättast att jobba med på något sätt. Ja. Ta bort alla specialtecken, utropstecken, komma, punkter och så vidare. Ja, då kan man ju göra det så enkelt för oss egentligen. Så att då tittar vi bara på den texten som vi har här och konstaterar vad finns det för några skumma tecken. Ja, komma och punkt i alla fall. Ja.
Och sen skulle jag kanske inte normalt sett vilja begränsa mig till det. Jag skulle nog vilja ta bort andra tecken också. Men, då kommer vi in på reguljära uttryck. Ja, och eller att använda sig av färdiga kanske bibliotek som kanske har den funktionaliteten. Så vi bortser från det nu. En komma och punkter ska jag ta bort i alla fall. Sen när jag har... Alltså på något sätt så känner jag, det känns som första början, att få den här datan i ett annat format som gör att jag kan jobba med den. Ja, visst. Så jag börjar med det problemet och jag löser inte allt som vi sa här. Om jag ska köra till Stockholm så kan jag inte gå igenom varenda kostning i huvudet. Jag behöver liksom fundera åt vilket håll jag ska köra först. Så det tänker jag börja med. Och det första egentligen är ju i så fall att innan jag kan ta reda på vilka ord, eller plocka ut orden här, så vill jag på något sätt ta den här strängen då, all quotes, och jobba med den på något sätt. Yep. Ja, jag börjar koda nu. Det här har jag bara tagit ner från kursens webbplats. Vi har ett exempelprojekt bara för att komma igång med allting. Jag kan ju göra en NPN-install också. Nu tror jag inte det spelar så mycket roll. Ja, du får med oss lite prylar här faktiskt. Ja, det trillar ju ner slint och lite sånt där. Ja, just det. Om inte annat. Ja. Och då får vi tillåta den där. Den där har jag inte hunnit kolla upp ännu riktigt. To do, write your code here. Jag känner ju att jag skulle kunna börja skriva allting i app.js. Men jag vet ju att jag vill inte skriva allt i app.js. Jag skulle vilja ha allting vid sidan. Men om man bara vill komma igång så är det väl inte fel att bara testa lite grann. Nej, men då gör vi det. Nej, men alltså... Ja, absolut. Jag skulle till och med kunna börja med... Jag kopierade in den här. Jag åker liksom inte sitta och skriva den, vilket är förståeligt. Jag skulle kunna tänka mig att bara göra så här. Det första, att jag tar all quotes där och så trycker jag ut det här. Jag skulle kunna stanna till buggen också, men jag väljer att göra så bara så att jag, det här är vad jag förväntar mig. Ja, men det här verkar ju vara en stor textsträng som bara innehåller allt sånt här. Så, nu behöver jag jobba med den här textsträngen på något sätt. Och så ska vi bara använda saker vi har lärt oss också kanske, eller? Då tänker jag så här. Om jag, eftersom vi inte, du nämnde reguljära uttryck och annat här innan. Men det låtsas jag som jag inte vet vad det är, för det vet inte. Nej, men det kan inte jag heller. Det känns som att jag börjar om från noll varje gång. Ja, precis. Men det här är ju massa tecken. Och en sträng kan jag ju hantera nästan som en array. Alltså att jag kan hämta ut characters på position 0, 1, 2, 3. Så jag tänker, jag skulle ju kunna loopa igenom den här tecken för tecken och leta efter kommatecken och leta efter punkter. Det skulle du kunna göra, ja. Så jag gör det. Och då säger jag så här, alltså innan man sätter igång med en sån sak så kan man undra om det här är en vanlig grej som man gör när man sitter och programmerar. Det kanske redan finns någonting färdigt. Ja. Så innan man sätter igång och gör en sån sak så tycker jag att då kan det vara värt att läsa dokumentationen. För man kanske, det redan finns någonting som finns standardmässigt då. Ja. Och det som är intressant då, det är ju att gå via MDN och sen så tittar man ju. Det här rör ju sig om en sträng då, så jag menar, alltså det som jag brukar skriva då egentligen när jag söker MDN string, så trillar man rakt in på stringobjektet då. Och stringobjektet, den har ju massa egenskaper, eller massa, den har en length och sen har den massa metoder. Och då finns det ju såna här saker som man kan plocka ut i index av, lite såna här grejer. Och, vad var det med? Vi tittade på något värde för någonting, va, har vi använt oss av här. Men okej, då läser man igenom det här lite kvickt och då kanske man springer på replace till exempel. Precis, och replace all spontant. Vi ska se här. The replace method returns a new string with some or all matches of a pattern replaced by a replacement. Vad är skillnaden på den då? Method returns a new string with all matches of a pattern replaced by a replacement. Internt så jobbar de med reguljärt uttryck med global. Okay. Skulle jag tro. Så jag kan använda vilken som i det här fallet. Ja, det står ju sum där, men ja. Sum or all matches. Så den här kanske är lite jobbigare i det här fallet. För jag måste spesa.
jag har inte tittat faktiskt på vad det är för någon skillnad mellan de där, Johan. Så jag, nej, with all matches. Ja. Alltså jag vill ju oavsett så vill jag ju ta, alla. Om jag letar efter punkten så vill jag ju ta alla. Mm. Så då kan jag väl lika gärna använda all då. Och då tittar vi här. Här har de ju ett reguljärt uttryck som vi inte skulle komma in på. Men jag har för mig att visst är det så att jag inte, precis här. Man behöver inte bry sig om det här med reguljära uttryck, utan replace all, då kan jag anropa, det här är min textsträng, den andra parametern, det ser vi väl också i, vad har vi den här syntaxen? Det andra, nej, replace all, där har vi min sträng, ja. Min textsträng, det, ja. Plus, punkt, replace all. Vad är det jag ska byta ut för någonting? Mm. Och vad ska jag byta ut det mot? Yep. I mitt fall, så då vill jag ju göra så här, med tanke på vad det står där, att jag vill ta all quotes punkt replace all. Vad vill jag byta ut? Jag vill byta ut punkterna. Vad vill jag byta ut punkterna mot? Ingenting, tomt. Mm. Sen får vi titta i dokumentationen igen, för då ser man att aha, det här är ju en sträng vi jobbar med, och strängar är inte referenstyper, så vi får en kopia tillbaka. Man brukar säga att det här är immutable. Ja. Och det brukar det vara i alla språk, sen att den är lite annorlunda förutom det implementerade JavaScript en annan sak. Men hur eller hur, har vi en sträng så kan vi inte gå in och ändra i den strängen. Det är helt omöjligt, utan det vi kan göra det är att gå in och fixa och trixa i en kopia, så får vi en helt ny sträng till oss. Ja, och du har satt konst på den. Du kanske inte vill att jag ska pilla på den då, tänker jag. Ja, det gör man ju som man vill. Ja, då sätter jag den till lätt istället, så slipper jag. Så kan jag jobba med samma. Så. Mm. Bam. Så jag tar mina quotes, jag replacerar alla punkter med ingenting och sen så sparar jag tillbaka det och så skriver vi ut det. Ja, men vad bra. Det där låter ju som något jag skulle kunna testa. Bam, säger han. Replace all. All quotes. Nej, den känner inte till den funktionen. Varför inte det? Jag tror att den här är ganska ny. Men om vi scrollar alla längst ner så... så borde den väl... Alltså om den finns, tänker jag i... Ja, den är ju rätt ny. Den kanske inte, jag kanske inte har en tillräckligt ny version av Node installerat för att den ska köpa den. Nej, det vet jag inte. Det är mycket möjligt. Jag har inte använt den i min lösning. Nej, okej. Då skulle jag ju kunna börja googla på det och se, och så konstaterar jag bara att jag testar den här replace istället då. Vad hade vi den? Replace. Ja, det ser ju ut på så här exakt likadant sätt. Ja. Men vad string with some or all? Mm, eftersom de inte jag använder sig av den här global. Aha, men det var det där är ju skit, det är av akademisk betydelse. När vi gör så där så beter de sig på samma sätt då. Ja. Ah, ja. Nu förstår jag vad du menar med global. Replace istället då. Ja. Jag sa ju att jag har inte använt de här metoderna när jag i min lösning som jag satt och hackade ihop, utan man kan göra saker och ting som vanligt på jättemånga olika sätt. Mm, det finns fortfarande punkter här. Ja, har du försvunnit någon punkt? Nej. Jo, första försvann. Mm. Då skulle jag haft replace all. För den tar bara bort den första nu då. Ja, precis. Så då skulle jag vilja göra med ett regex med global, men det blir ju dumt för det har vi inte gått igenom. Det var inte meningen att det skulle bli så här redan nu. Jag ska kolla. Replace all node version, kanske. Fast jag tycker... Nej, det var en dålig referens. Uh,
måste ju ha en rätt ny version av Node alltså. Nu testar jag lite reguljära uttryck här medan Mats sitter och googlar på någonting annat. Ja, jag kan bara säga att jag får samma effekt på replace all när jag kör på min och jag vet att jag var den senaste. Nej, just det. Jag ska inte köra replace all. Aha. Det funkade ju. Nu får vi ta en liten crash course i reguljära uttryck här då. Om vi hade haft replace all så hade det varit trevligt. Men jag gjorde ett reguljärt uttryck istället som det där är. Som du kommer att prata om 2 veckor. Något sånt där kanske. Det är det som står innanför de här. Istället för att ha fnuttar som vi har för stränga. Så talar man om att ett reguljärt uttryck är det som står innanför. Vad heter det? Inte backslash. Slash. Bakom slash. Och det som står här efter det är lite kommandon man kan skicka in till det reguljära uttrycket, i det här fallet G, för att tala om att den här ska söka globalt i hela strängen när man jobbar med strängar och i att man inte ska bry sig om gemene versaler, men i det här fallet spelar det egentligen ingen roll, för en punkt kan inte finnas i mer än en version. Ja, men sen så är det väl ändå bättre om man ersätter det med ett mellanslag. Det har du ju rätt i. Kanske. Ja, det vet man ju inte. Kan ju vara någon som har missat i och för sig. Så du tänker sådär. Mm. Och den där backslash punkt betyder att jag kan inte skriva en punkt för en punkt i reguljära uttryck har en betydelse och betyder vilket tecken som. Då sätter man ett backslash framför för att säga att nu är det tecknet punkt. Skit i det här. Ja, precis. Det har egentligen inte så mycket med uppgiften att göra. Men jag använder det där i alla fall för att plocka bort alla punkter. Mm. Och då kan jag också innan man ens vet om man behöver göra det eller inte. Sant. Mm. Det kanske jag inte hade behövt. Det kanske finns något färdigt för det. Jag borde kunna göra. Johan, du behöver inte liksom fundera på reguljära uttryck. Det som jag är ute efter är väl egentligen att vad är det du har tänkt att göra efter det här? Efter det här så tänkte jag nog göra hela strängen till gemener. Ja, okej. Okay, efter det så tänkte jag splitta upp det här på ord. Ja, och det är först då egentligen vi ser om vi har några problem. Liksom om vi har ord som innehåller komman och punkter och sånt där just nu så vet vi inte om du behöver ta upp det vi gör det här. Nej, sant. Egentligen. Ja. Det är ju bara att du har kodat för många år så du vet att du kommer få det här problemet. Ja, kanske är så. Så jag skulle vilja göra så att vi lägger det här lite åt sidan. Ja, okej. Okay. Och sen så fixar du till det med gemener kanske. Och ja. Sen så fixar du till så att du har en array. Så får vi se hur arrayen ser ut med de enskilda orden. Ja. Jag har ju lyckats ta bort lite punkter här i alla fall. Ja, så ja, det får är vara bra kvar. Det. Sen tänker jag, okej, gemener. Då går vi tillbaka till string då har vi ju här lite to lowercase. Låter ju ganska så bra, tänker jag. To lowercase method returns the calling string value converted to lowercase. The quick. Och sen så får man det där. Och det är precis vad jag vill göra. Mm. Så jag tänker att jag kör en to lowercase. Då gör jag samma sak egentligen. Att jag tar min all quotes. Och sen så anropar jag punkt to lowercase. Case. Vad är skillnaden på lower och local och lower? Det här kan du på dina 5 fingrar. Ja, så det har ju lite att göra med. Tar vi to lower case så kommer det här garanterat fungera på alla tecken som är A till Z. Mm. Som inte har som inte är några diakritiska tecken. Det vill säga tecken med flugskitar och uppe och nere. Mm. Punkter och ringar och vad det nu kan vara för någonting. Så just i det här av en händelse så är det på engelska. Så är det på engelska alla citaten. Mm. Så därför så funkar det här väldigt bra. Då testar vi. Och det ser det ju ut som. Allting verkar ju vara i gemener här. Mm. Hela vägen. Ja. Då vill jag ju splitta upp det här på något sätt. Jag vill dela upp det. Ja.
Jag sa splitta. Kan det vara? Det är bara, nu är jag inte helt säker här, så att, nu vet jag inte. Jag får titta här i split. Men här väl kan man också tilla liksom kategorin. Jaha, är det ofta, kan det vara som så att man oftast vill dela upp en sträng i flera delsträngar? Ja, det, alltså, jag menar, det kan vi säga att det borde vara vanligt. Och det är kanske till och med som så att det inte bara finns ett sätt att göra det på. Nej. Det finns flera sätt att göra det på. Jag hittade två här också, slice och split, så jag tror vi ska läsa på båda kanske, men vi kan börja med split. The split method divides a string into an ordered list of substrings, put these substrings into an array and returns the array. The division is done by searching for a pattern where the pattern is provided as the first parameter to the method call. Ah, okej, okay. Så jag kan välja, jag väljer vilken den ska splitta på, och det borde ju vara mellanslag normalt sett då. Och sen så får jag ut det här i en array words. Det låter ju vettigt. Ja. Jag vill kolla på den där slice också, för slice låter ju ungefär som samma sak. Extracts a section of a string and returns it as a new string without modifying the original string. Aha, här måste jag ange vilka positioner jag ska plocka ut. Ja. Och det verkar ju inte så lämpligt, utan split Nej. Verkar ju mycket lämpligare i det här Nej, fallet. Men slice, den gör ju att du kan plocka ut en delsträng ur en sträng. Mm. Väldigt kirurgiskt kan man nästan säga. Men jag, medan split där liksom, jag vill splitta på mellanslag eller punkter eller ja, vad det nu är för något. Och då nu kan jag, får jag ju skapa en ny konstant, för nu, det jag får tillbaka nu är inte en sträng, och jag vill inte skriva över mina all quotes med en array, för då blev vi helt plötsligt förvirrade när vi byter från sträng till array. Så jag skapar en ny, och den heter, det stod ju i words i dokumentationen, var väl jättebra. Yep. Och så tar jag min sträng som är all quotes, och jag splittar den på komman. Och sen väljer jag att skriva ut words här istället. Så får vi se hur det ser ut. Det här såg ju ganska bra ut. Kan vi bara köra en liten rolig sak här nu då. Istället för console log kan du skriva dit console table. Det är inte så där jättehippt alltså, när vi pratar array och sånt där. Men då får vi upp en tabell med tabellliknande med ett index och sen med de olika värdena på indexet. Och det som är rätt häftigt med det här faktiskt console table, det är när vi börjar titta på att skriva ut objekt. För då skriver man ut egenskapen och sen så egenskapernas värden. Mm. De objektets egna egenskaper. Just det. Ja, men snyggt. Så det är lite trevligt sätt att presentera det lite snabbt så där. Men här ser jag ju direkt problem då. Jag ser inga punkter, men jag ser ju komman och jag ser tomma strängar. Och jag ser att det saknas, alltså radbrytningstecken som har slumpit med. Ja, vad elakt. Ja, det här ser inte jättebra ut. Så det känns som att jag skulle ändå fortsätta där uppe och fixa men alltså till nu, den här. Men nu ser man det. Nu ser du att det problemet är ju inte bara punkterna. Det är inte bara kommatecknen, utan det är till och med nyradstecken. Ja. Och jag tänker att den där blev ett problem också av att jag valde att ersätta det här med ett mellanslag. För nu fick jag två mellanslag. Som ja, verkar... men då borde det i så fall vara att alla mellanslag skulle ha varit med. Ja, just det. Det är sant. Konstigt att jag får en tom där. Efter understand, då får vi se hur det ser ut. Understand, punkt. Ja, det, men det verkar ju som var det. Så. Och då borde jag få en efter problem också. Ja, det får jag ju. Mm. Och då är det så. Ja. Så i det här fallet så hade det varit bättre så, tror jag. Ja, nu fick jag ju bort dem i alla fall. Då hoppas vi att det inte sitter något tecken direkt efter en punkt då. Just det, för då skulle det bli ett, det ser man ju här nu, code experience blir ju fel nu. Ja, men nu är det nyradstecken där. Precis. Alltså, nu har jag ju två val. Du har ju säkert någon klurigare lösning här. Nu ska jag inte skriva Nej, men alltså, det här är inte det här som är problemet egentligen. Jag ska inte skriva ett långt reguljärt uttryck, utan jag lägger in att jag vill ta bort alla backslash n och alla komman också. Och då tror jag att jag kan göra så. Nu gör jag det här i tre. Det är ju lite onödigt. Det såg ju bra ut. Nej, carpet sometimes blir det ju där, ja. Och mistakes java. Och det är ju för att den här nyraden måste jag då ersätta med ett blanktecken istället, eftersom orden ska läggas på efter varandra. Nu ser det ju väldigt bra ut.
vi nöjer oss med det här tycker jag. Nu har du vaskat ut lite data här. Ja. För det här skulle jag ju kunna skrivit på en rad med ett reguljärt uttryck. Ja, man kan jobba med W och lite sånt här också. Ja, ja precis som jag inte kommer ihåg. Nej, det gör inte jag heller. Nej, så vi skiter i det. Så slipper vi lägga tid på det. Ja, men då har jag fått ut en array. Jag har fått ut de här orden. Då är det väl bara att börja räkna dem på något sätt. Ja. Hur ska man göra detta nu kan man ju fundera på. Hur gör man med papper och penna? Ja, egentligen? Precis. Om jag hade papper och penna, då skulle jag börja med och så skulle jag skriva upp any. Mm. Och sen skulle jag gå till nästa rad så skulle jag skriva upp fool på raden under. Yep. Och jag skulle titta så att inte fool, alltså att fool inte redan var uppskrivet. Sen skulle jag ta can och titta så att inte can finns och finns det inte så skriver jag upp det. Sen tar jag write och så gör jag samma sak och så fortsätter jag så där ända tills jag kommer ner till can. Can igen, där är jag står för. Och då ser jag ju att can finns redan. Då sätter jag två streck där skulle jag nog sätta. Ja. För att beskriva det två. Jag skulle satt ett streck på varje annat ord också för att beskriva att de har förekommit en gång. Och så skulle jag bara fortsätta så rakt igenom. För det finns inte en chans att jag kan hålla detta i huvudet. Nej. Men vad roligt, det är ju ett sätt att skapa någon form av frekvenstabell. Ja. Alltså skulle det... Nej, jag kan inte veta. Men hade jag skrivit det på papper så hade det ju sett ut så här då. Carpet. Och så hade jag satt ett streck på carpet. Och sen så hade vi sometimes. Och då hade jag satt ett streck på sometimes. Och sen så tar vi can då. Och så kommer can. Och då hade jag satt ett streck på can. Sen så visar det sig att carpet kom igen. Då hade jag satt ett streck på carpet. Och så hade jag hållit på sådär. Mm. Och så småningom så hade jag fått liksom en sån där. Ja, precis. Ja. Det här ser inte ut som en array riktigt. Nej, det är det. För skulle det vara en array så skulle det där vara noll. Alltså vi behöver ju index i arrayer. Mm. Så. Och helt plötsligt så får vi att index 0 ska innehålla både carpet och 2. Yep. Så för mig så känns detta som vi pratade om objekt i veckan. Det känns ju nästan som att det här skulle kunna vara. För hade jag skrivit detta på ett lite annat sätt. Så istället för att dra streck så där så skriver jag så. Och så sätter jag ett kolon här emellan. Och komma efter. Och måsvingar runt. Så är ju inte det där annat än ett objekt. Ja. Så varför då inte skapa mig ett objekt under tiden i någon loop? Det känns som jag behöver ju loopa igenom ord för ord. Alltså varje position i arrayen. Och sen nästan göra det jag berättade. Ja. Som jag, om jag hade, inte hade kommit ihåg det i huvudet så hade det varit lämpligt kanske att skriva ner de där stegen. Vad jag gör i den här loopen. Definitivt. Mm. Men jag testar mig på det där då. Det finns ju massa olika sätt att loopa igenom en array. Ska jag ta den kanske absolut mest basic-varianten som alltid funkar? Nej, bara skojar, Johan. Va? Nej, jag... Ja. Nej, men det blir jättebra. Tur att han ska få koda. Ja, precis. Jag vet ju vad du kommer göra mot mig. Jag försöker vara pedagogisk, tror jag. Har jag missat något annat? Nej. Nej, men det är jättebra. Alltså, så här gjorde jag igår. Mm. Men jag gör inte så här idag, utan då använder jag alltid numera faktiskt en for-off-loop. Om det nu inte är som så att jag ska manipulera med elementets värde. Mm. För då slipper jag all den här indexhanteringen som jag tycker gör det stökigare. Mm. Men vi skriver om det som en for-off sen. Ja, visst. Mm. För jag tror for-off fick vi igenom på föreläsningen. Va? Så den har vi väl i verktygslådan någorlunda i alla fall. Ja, men då gör jag så här. Vad var det jag skulle göra nu? Jag loopar igenom varje ord. Och då, om ordet inte finns i objektet. Mm. Då lägger jag till ordet i objektet och sätter räknaren till 1 på det ordet. Ja.
Annars ökar räknaren på ordet. Mm. Alltså annars om ordet fanns. Ja. Så ökar jag räknaren på ordet. Och när jag gjort det så går jag och tar nästa ord och tittar i det här objektet. Mm. Då är det för första att jag behöver ju ett objekt. Vilket objekt? Jag måste ha ett objekt. Ja, definitivt. Och det objektet skulle man ju då lätt kunna tänka sig att man ska skapa inuti loopen. Sådär. Men då blir det ju problem, för då kommer vi att skapa ett nytt objekt på varje iteration. Iteration, ja. Och det vill vi inte. Så att jag lyfter ut det här och så kallar jag det word frequency. Oh, det var ett svårt ord. Ja, men det blir bra. Ja, bra. Så, word frequency skulle jag nog vilja kalla det. Ja, men alltså det här är... Jag vill bara poängtera hur viktigt det är att man ger sina identifierade variabel, konstanter, funktionsnamn, metodnamn, bra namn. För då behöver man inte fundera så mycket när man skriver sin kod. Mm. Egentligen. Så word frequency, det är väl kanonbra. Mm. Då är det första här jag ska lösa. Nu behöver jag inte titta. Jag behöver inte lösa allt. Fördelen med att jag har kommenterat ner det så här, att jag behöver inte lösa hela problemet på en gång. Jag kan fokusera på det. Framförallt kan vi säga att du har löst problemet. Ja, jag har löst det i huvudet. Ja. Nu ska jag ju bara få ner det i kod. Om ordet inte finns i objektet. Mm. Ja. Så jag behöver, det står om. Då vet man ju att ja, om, det är ju if. Yep. Så if ordet, vilket är det? Jo, det är words i. Och det här blev lite, ja, får man ju jobba med indexet då när man gör en sån här. Om ordet i inte finns i objektet. Men hur ska jag få reda på om det finns i objektet? Ja, alltså om man kommer ihåg det här med egenskapen och objekt, så var det ju så här att vi kan ju alltid undersöka egentligen om en egenskap finns. Det vill säga, i vårt fall, om ordet finns. Just det. Genom att efterfråga det. Mm. Och finns det inte, får vi tillbaka undefined, och det är ju falskt. Ja, så att då behöver jag börja på mitt objekt word frequency. Och så vad var det nu då? Det hette ju någonting med has. Aha, det dök inte upp då. Has own properties. Nu får jag titta i dokumentationen. Ja, men du kan också använda hakparentes-notationen här. Det är ännu enklare. Du tänker så. För är det som så att inte, om nu den här ordet, egenskapen, inte existerar för objektet word frequency, så kommer du få tillbaka undefined. Aha, ett nytt ord. Alltså det vill säga en ny egenskap. Mm. Så vad den här satsen faktiskt gör nu är att om words finns, då kommer någonting att returneras här. Och då kommer det att valideras till sant. Yep. Och då kommer det här uttrycket här, den här biten att köras. Jo. I annat fall så kommer den koden att köras. Ja. Ja, jag måste fixa så där, spara mitt. Nej, eller lära mig det snabbkommandot. Jag vill inte ens. Det är väl en hakparentes för mycket, Johan, va? Som ställer så till uppe på rad 31. Nu såg det bättre ut. Ja. Nej, jag tror inte det. Eller hade jag en för mycket? Ja, det ser ju jättekonstigt ut där. Jag tycker att det är en för mycket på rad 31. Nej. En, två, tre. Nej, det stämmer. Det är rätt. Ja, just. Ja, nu ser vi sitter lite långt ifrån skärmen där. Ja. Så jag ser lite närmare här. Och det betyder att det här körs om ordet finns. Mm. Och det här körs om ordet inte finns. Japp. Yep. Kan ju välja kvar den där om jag vill. Men jag tar bort den så jag vet vad jag har gjort. Okej, om ordet finns. Alltså det där, va? Lägger till ordet i objektet och sätter räknaren till 1 på ordet. Nej, det var ju om ordet inte fanns. Så ska vi göra det. Mm. Annars, jag vände på det lite när jag tänkte. Men det är okej. Om ordet finns, då ska vi öka räknaren på ordet. Japp. Mm. Då gör jag det. Då tar jag
word, frequency, word. Och då, vilket ord var det? Jo, det var ju word i vi är på. Och så ökar jag dess räknare med ett. Japp. Och det var om det fanns. Nu måste jag göra två. Det är svårt att testa detta nu, för att jag måste nästan, L-satsen måste jag göra först. Egentligen, oh. Det är egentligen mer logiskt kanske att vända på detta och sätta ett inte framför här och så säga att om ordet inte finns, gör den det, annars gör den det. Mm. Men nu väljer jag att göra det på det här hållet. Så att det som kommer inträffa är det här, och det är ju när ordet inte fanns från början. Då ska den lägga till ordet i objektet och sätta räknaren till ett på det så ordet. Så den ska skapa en, lägga till en egenskap till objektet, ja. Ja. Mm. Och då kan jag ju dra nytta av det här sättet, precis som du visade här, med att det här sättet, att lägga till en egenskap. För jag sätter den till noll bara. Eller? Ett. Ja. Ett. Så har jag till och med skrivit den nere. Mm. Ett. Den ska vara ett från början. Ja. Då ska vi se. Men åh, vad det ser illa ut. Då ska vi se här. Word is not defined. Nej, för den heter words. Så. Nu gjorde jag väldigt mycket på en gång, kände jag här, utan att testa någonting. Så hade jag velat så skulle jag kanske kunna skrivit ut varje ord för sig, bara för att se att loopen var rätt. Mm. För nu har jag gjort ganska mycket på en och samma gång. Men jag är ändå intresserad av att se hur den här word frequency ser ut. Och då skriver jag ut den med hjälp av den här console table, så får jag väl en lite snyggare utskrift på den där kanske. Ja, det blir spännande. Den har ju inte sparat där .js, men... Nej, då blir det inte så. Den kan räkna till ett i alla fall. Ja, men du ser här. Can verkar finnas tre gånger. Nu kan inte jag sitta och räkna, det får jag nog gärna kontrollräkna. Code verkar finnas fem gånger. Den borde man väl snabbt kunna kolla. Tänker jag. Code. Och code. Två. Code tre. Code ska finnas fem gånger. Ja, du sökte med kontroll-F. Jag har väl gjort det här. Fyra. Code. Då hade jag varit snabbare att söka code fem gånger. Ja, men verkar ju finnas fem gånger, så det verkar väl vara rätt. Vad tog jag vägen? Hallå? Är du... Ja, nu vet jag inte. Nu är det outputen. Jaha, det är bara terminal ska vi ha. Men det ser ju jättebra ut. Tycker jag. Ja, och nu ligger de ju inte sorterade på något sätt, utan nu presenteras de med den ordningen man har lagt till de olika egenskaperna till objektet och som vi har kallat word frequency. Ja. Det blev plottrigt, det blev mycket in och grejer och hakparenteser, och du såg till och med fel för att det var så mycket hakparenteser. Så att jag kanske ska använda den här, vad sa du, for off? Ja, just precis. Och då misstänker jag att det är for word of words jag ska skriva. Eller? Ja, så får man skriva antingen lätt eller konst framför. Ja, det måste vi också. Och då brukar man inte ofta vilja ändra på det. Ja, det var det du så tänkte. Men... Och det här gör ju då att det blir lite enklare och lättare att läsa koden faktiskt. För nu kan tycker jag ta... jag i alla fall. Ja, jag behöver inte bry mig om det här indexet nu. Jag är inte intresserad av att hålla på och veta vilket ord det är, vilket nummer. Nej. Så då kan jag ersätta det på det där sättet. Och då blev det, kan jag tycka, väldigt mycket enklare att läsa det. Men det är för, fortfarande för alla forloop. Ord i ords så gör någonting med det här ordet då. Ska vi se så det fungerar. Det såg likadant ut. Ja. Och fem code. Där. Yep. Så, då har vi en frekvenstabell. Ja. Var det någonting mer vi skulle göra i uppgiften? Ja, då får vi väl nästan ta och titta vad det är som står. Skriv en applikation som analyserar en text och presenterar en array med de mest förekommande orden. De mest förekommande orden. Stora små ord ska handla som the och the. Okej, okay. Så nu måste jag ta reda på vilket som finns flest gånger här. Ja, eller vilka. Det kan ju vara ett ord som flera ord som förekommer lika många gånger. Just det. Dessutom, så det behöver inte bara vara ett ord. Nej. Och
Det här känner jag att jag kan göra på två. Jag kan angripa det här problemet på två olika sätt. Mm. Jag skulle kunna. Nu har du i alla fall underlaget för att du ska kunna göra just det här. Nu när du har skapat en frekvenstabell. Precis. Alltså, jag skulle kunna se det så här. Att det här som står här, det är liksom det är någonting som isolerat är kanske till och med en funktion vars uppgift är att skapa en frekvenstabell. Mm. Vill jag göra det lätt för mig för att bara lösa exakt det här problemet så skulle jag ju kunna gå in och här ha någon if-sats där när jag plussar upp den här som håller reda på om det här om vad som är de flesta antal jag har lagt till. Men om jag gör det så känns det samtidigt som att jag plottrar ner det här och jag försöker göra alldeles för mycket på en och samma gång. Det kommer inte att bli lika kanske generellt. Det blir så det inte. Jag känner nästan att det borde vara bättre att isolera det problemet och göra det för sig. Ja. Nu jobbar, har du stoppat in och så jobbar du i det här fallet med egenskaper som har en nyckel och ett värde. Mm. Eller key och value. Yeah. Och finns det ju någonting som heter object keys för att ta reda på alla egenskapers namn. Och så finns det object.values som du med hjälp av det så kan du få reda på alla värden som finns för ett objekt. Alla värden som finns för ett objekt. Och det är ju antalet. Så jag skulle kunna ta reda på alla värden som finns. Mm. Sortera den arrayen och se vad som är. Ja, eller ja, hur man nu väljer att hantera det. Mm. Så det finns, alltså på något sätt behöver man i alla fall gå igenom samtliga egenskaper och ta reda på de olika egenskapernas värden. Och då sa du values. Ja. Fast den finns på objekt, va? Den finns på. Så jag kan inte köra så direkt. Nej, den finns på object prototype. Så. Object.values och så får jag skicka in mitt objekt till den. Yep. Mm. Hur vet man det? När det är vad? Ja. Man bara vet. Nej, men alltså det finns ju förskräckligt massa olika sätt att göra det här på. Men på något sätt så har du det här med egenskaper och egenskapens värden i alla fall. Som vi är tvungna att jobba med. Kan vi få tag i nycklarna för ett objekt? Okej, då kan vi också få tag i värdena för ett objekt. Mm. Annars hade vi varit tvungna att använda oss då av en for-in-loop då, och loopa igenom alla egenskaper och sen filtrera ut dem som är just knutna till det här objektet med den här has-own property historien och därefter plocka ut värdet sådär, men då kan vi använda values med en gång som du har gjort här, för då får vi alla värdena snyggt och prydligt här i form av en array. Ja, så då skulle tror jag. Ja, det såg ut som en samling i alla fall. Ja. Så jag skulle kunna göra sådär. Ja. Eller det kanske till och med om vi ska vara petiga. Ja, är det så? Nu stavar jag som en kratta. Frequences måste det vara. Nej. Så kanske. Stavar man frequences så. Jaha, det var. Nu är jag för van. Skit i det. Jag stavar jag. Eller freaks. Freaks. Okay. Frequences. Freaks. Ja, det blir kortare och lättare stånd. Ja, och det är bara Johan här på jorden som vet vad det här innebär. Precis, nu gjorde jag så. Då tänker jag att jag skulle kunna sortera den här. Ja, det är ju ett sätt att göra det på. Nej, men alltså, ja, då, det, alltså det är ju så vanligt, det finns så himla många olika sätt att göra det på. Och jag menar, så när man sorterar någonting, då kan vi alltid fixa till. Man måste ju veta hur man sorterar. Ja, men det tänkte jag att vi har ju gjort det här så himla mycket nu. Ta in den där funktionen som jag också ska ha parametrar angivna. Sådär. Och sen så skriver jag ut freaks. För den har jag för mig sort funkade väl på den arrayen direkt. Nu ska vi se här. Så! Ja, nu såg jag att det kanske var dumt att sortera på det hållet förresten.
Kanske det spelar ju ingen roll. Nej, det gör det inte. Fast det blir bättre om du ska pusha och poppa sen. Men... ja, det är sant. Men nu tänkte jag så. Jag tänkte att jag var mest intresserad av de stora talen. Mm. Ja, och då ser jag ju direkt här att ettans sju fanns ju två gånger. Ja. Så då, men du vet ju att sjuan... Ja, sjuan är ju störst. Mm. Eftersom den ligger först. Så nu måste jag läsa, ta fram texten där så jag får se vad det var för uppgiften. Men det är ju det där, man måste ju veta vad man letar efter. Det går inte bara... text och presenterar en array med de mest förekommande orden. Ja, så det räcker ju inte bara att komma fram till att det var sju. Jag måste hitta nu alla ord som har sju. Yep. Ja. Men det spelar egentligen ingen roll för mig just nu att det är två, utan det kan lika gärna vara tio. Mm. Eller det kan vara en. Ja, så då behöver jag söka igenom det här objektet som jag hade för att hitta alla keys som har en sjua som värde. Ja. Då känns det som att jag måste loopa igenom den på något sätt. Om det inte på objekt finns något smart som ger keys beroende på värde. Det borde kunna finnas. Ja, det vet jag inte. Det har inte jag lyckats hitta. Ja. Jag gör nog inte det heller. Ja, det vet jag inte. Jag har inte ens brytt mig om att leta. Entries. From entries. From entries. Get own property, get own property, det group. Property, nej, prototype. Mm. Since frozen sealed keys, då ger den det prevent. Just string, de finns en set property. Finns säkert ingen bra. Entries lät ju intressant i sig. Nej, det är bara ett annat sätt att få ut allting på. Ha! Då alltså, känner jag att jag får loopa igenom de här. Fasen visar ju här. Det där var inte bra. Alltså, det såg jag inte. Det är min ni ska titta på. Jaha, alltså nu satt ni, fick ni inte se när jag satt och letade i dokumentationen. Det här skiter. Men jag tänker ändå att jag behöver loopa igenom det här. Den där lösningen du visar, den finns väl på kursens webbplats? Ja, den på, ligger ute nu. Kan man titta på. Nej, men jag menar, som vi nu tittar på det här så har du använt object.values. Okej, okay. Då borde man ju rimligtvis kunna utgå från object keys också. Mm. Så att du får reda på ett objekts samtliga egna egenskapers namn. Ja. Och sen så får du ju loopa dem då. Så liksom kan man ju med hjälp av då kanske något slutsätt filtrera ut då de vars värden är lika stora som det största värdet är. Mm. Ja, men då kan jag inte använda for-off, va? Fungerar den på objekt? Nej, men jag menar som du använder object keys. Mm. Så får du ju en samling med namn. Ja, just det. Då börjar vi med det. Vilket i princip är alla ord som jag hade. Ja. Fast bara en gång. Ja, ja. En precis. Så jag kan inte återanvända den arrayen som jag hade alla mina ord. Nej. Nej, eftersom där finns de flera gånger nu. Ja. Precis. Vill du ha liksom de unika. Och då döper jag den till keys för att skilja detta. Frex keys. Ja, men alltså det blir ju så här när man sitter och utvecklar. Så sen när man har gjort och knäckt ett problem, då kanske man kan städa upp och snygga till. Ta bort onödiga variabler och sånt där. Men det viktigaste är att man kommer framåt och löser problemet. Då skriver vi ut frex keys och får jag se vad jag får ut. Och det borde ju bli 63, precis lika många som ja. Du hade värden tidigare, va? Ja. Precis. Så nu behöver jag loopa igenom objektet för varje
sån här key då. Ja, precis. Och så leta upp när någon av de här är 7. Mm. Så har jag träffat. Och så har du ett maxvärde. Ja. Och det var här jag menar, jag kan inte använda, jag måste ju använda en vanlig for loop här. Eller hur har du tänkt på något annat sätt? Ja, men du kan ju skriva en likadan for loop som du gjorde där uppe. For off. Off. Nu är jag trött. Hur blir det? For const. Och jag vill ta ut Word. Eller key kanske. Key för det är liksom tydligare att det är egenskaperna off. I ditt fall har du kallat det freck keys där uppe. Just det. Och det här är liksom... Jag kan bara säga så här att... Jag loopar inte igenom objektet, jag loopar igenom den här arrayen här. Ja. Och här hade du faktiskt utan någon som helst bestraffning istället kunnat direkt inuti for-loopen där skrivit object.keys och så vidare. För den ställer den frågan bara en enda gång. Så det är inte för varje iteration som... Jag förstår. Så att om jag gör så här så blir jag inte straffad av att den gör det där flera 63 gånger. Nej. Utan den gör det en gång och då slipper jag spara undan det där i den där jobbiga namnet. Ja. Och så kan jag förenkla det lite så. Så då vad jag gör nu är att jag loop... Det var ju den jag skulle klippa ut och lägga där. Så. Vad jag gör här är att jag loopar igenom de här dun. Yep. Och sen ska jag testa om den här keyn i mitt objekt har värdet 7. Yep. Då vet jag att jag har fått en träff. Mm. Så om mitt objekt hette word frequency. Om dess key. Mm. Equals, och vad var det nu? Där hade jag mina frekvenser, det var den där, va? Frex. Och då skulle jag ju kunnat hämtat ut den i en variabel, den som var störst, men nu vet ju jag att frex 0 alltid innehåller. Mm. Och det var här du menade att då kunde jag kört frex pop om den hade legat. Vi kan kanske återvända till att ställa upp det här om vi nu tycker att det är roligt. Men vad jag gör där i praktiken är ju att jag hämtar ut den. Japp, hämtar ut 7:an. Ja. 7:an. Precis. Och vill jag göra det där tydligare så skulle jag ju kunna gjort en const max frex equals den där. Ja, fast det är rätt bra att göra efter att du har resulterat då. Ja, det är ju väldigt bra. Och sen så kan jag använda mig av max frex istället. Sådär. Och det kan jag tycka liksom i det här läget då, alltså att det är mycket tydligare kod om man gör på det här viset än att du skriver frex och hoppar till 0 rakt in. För vad betyder det? Nej. Så om word frequencies keys värde, alltså om i första fallet blir det ju då om Ennis värde uppe i den här arrayen som vi har, eller i det här objektet som vi har långt upp nu. Jag har kört det många gånger. Ja, jag har kört för många gånger. Här. Vad sa jag det var? Any, va? Any, de kanske ligger först då. Any, om dess... Nej, jag är inte ens där ännu. Jag är inte på frekvenstabellen. Jag vet inte, jag har tappat bort min frekvenstabell. Men om den har en 7 förekomst och dess värde. Ja, då ska jag göra någonting. Mm. Jag skulle ju spara undan det här. Jag skulle ge dig en array tillbaka. Ja. Och då behöver jag ju den arrayen. Och jag kan tycka att det kan vara rätt så bra att definiera den redan i början. Ja, okej. Och det är en tom array. Mm. Och jag skulle till och med kunna skriva en liten kommentar vad det där var för array. Ja, det är ju lämpligt att göra. Ja, det är ju som alltid gör vi sen när vi är färdiga och ska lämna in. Då tar jag result och pushar in i den där arrayen. Jag vet ju inte, det kan ju finnas, jag vet ju inte vilket index jag är på den arrayen om det här redan har fungerat. Så jag lägger bara till i så fall. Och vad lägger jag till? Jo, det ordet som finns, alltså keyn då, va? Ja.
trycker jag in i result arrayen. Och så gör jag detta för varje ord här går jag igenom och testar alla som har 7. De läggs till i result. Och sen skriver jag ut result. Start. Snygga till min kod. Så det bättre. Ta och konfigurera upp den. Ja, jag måste. Irregular white space not allowed. Tyckte jag så rätt ut. Jag har glömt något annat. Tjoho! Is och to verkar finnas 7 gånger. Ja. Är det rätt svar? Ja, det är rätt och riktigt. Då är vi klara. Ja, jag menar du har ju löst problemet. Jag har löst problemet i alla fall. Ja, men det blir ju ingen guldstjärna om man lämnar in det här. Nej. För jag menar, det finns ju saker och ting som man kan arbeta vidare med såklart. Jag har skrivit hela lösningarna .js. Mm. Det kanske är smart att bryta ut och lägga det här liksom i en modul vid sidan om. Det är smart kanske att fundera på vi kanske ska göra det här till funktioner, vilket redan varit inne på. Det där borde ju vara en funktion, skapa frekvenstabell. Det där kanske tar reda på max frec. Mm. Borde kanske vara någonting och det där kanske borde vara en tredje grej. Tar vi en liten paus här för nu får vi besök i studion. Ja, vi fick. Han gick igen. Han gick igen. Mm. Jag vet inte. Ska vi bara som hastighet kasta ett öga på den lösningen? Det kanske är bättre för att det tar ett rätt så bra tag om jag ska skriva om det här. Ja, men för nu har vi liksom en utgångspunkt på någonting kanske att jämföra med. Så jag vet inte om det är. Jag misstänker att du kanske har använt lite mer avancerade konstruktioner också. Jag tänkte, där i alla fall är den. Så ser vi det lite färgkodat på ett bättre sätt. Jag tror att det är den här som ligger uppe. Jag börjar med att det ser väl nästan ut som det som du började med. Men man ser att du har importerat en text analyzer som verkar vara något du har skrivit själv. Ja, precis. För jag har brutit ut saker och ting. Så det enda som den här innehåller det är lite anrop till funktionen nu då. Sen så har jag gjort 2 olika lösningar faktiskt. En med traditionell teknik så att säga. Ja, lite som jag gjorde nu. Ja, typ. Mm. Och sen så kan man ju göra saker och ting med hjälp av sånt som kom i ECMAScript 6 då. Mm. Iteratorfunktioner som jag misstänker att vi kommer gå igenom fast inte har gjort den. Ja, vi får väl se vad det kan vara för någonting. Ja. Den kom 2015 så det är inte synd att säga att det är nytt. Nej, precis. men det är väldigt mycket nyare i alla fall än de traditionella sättet att göra det här på. Mm. Men här är det ju bara liksom funktionsanrop och sen så skickar jag ju med de här sakerna in då till funktionerna här som jag har importerat. Och nu har jag valt att importera dem som import stjärna S här nu då. Så vad jag än exporterar utifrån den här så kan jag skriva textanalyzer dot. Mm. Så här brukar jag inte göra. Men nu gjorde jag det. Ja. Mm. Textanalyzer, den innehåller lite funktioner som exporteras och vi gör så här bara för att det inte ska bli distraherad av massa kod. Du har massa coola plugin här också som talar om att dina funktioner inte är för komplicerade. Ja, just det. Jag tänkte att det skulle jag ha stängt av. Det är inte alltid jag håller med. Nej. Men det är lite småroligt i alla fall. Det är inte helt ovanligt att det blir rött. Mm. Men det där handlar om kodkvalitet som ni läser i årskurs 2 sen, så att det hoppar vi över nu. Jag har en metod split int words. Vad gör den? Ja, den ja det säger väl funktionsnamnet förhoppningsvis. Mm. Och sen så har vi get word frequency. Mm. Om inte annat så ser man ju det av JSTOC-kommentaren vad det gör och vad som förväntas att man skickar in och vad det är för någonting som kommer tillbaka. Mm. Och get most frequent words, det var ju den delen vi avslutade med. Mm. Men alltså den som är mest ointressant och den som är absolut svårast här faktiskt, det var det som du började med. Mm. Split int words.
men alltså, nu har jag ju gjort saker och ting. Du skapar nya variabler hela tiden, eller valde lätt eller sånt där. Mm. Men om det nu är som att Toolow case returnerar en sträng, då kan jag ju bara skriva punkt och sen nästa metod. Mm. Och i det här fallet skulle jag kunna använda split då. Mm. För det gjorde väl du med, va? Mm. Så då läser man det här som att egentligen, nu har du splittat upp det här på flera rader, men man läser det som att du tar text, punkt, to lowercase, då gör om det till lowercase, sen tar du det, punkt, split och splittar bort, och så jobbar man sig vidare på det sättet. Och sen eftersom jag visste tydligen någonting om ändå, när det kom till kritan, så kan man skriva sådär, så får man bara orden. Ja, och ta bort alla specialtecken då. Jajamensan, så länge som vi håller oss till A till Z. Och så var det därför det inte blev några svenska citat som jag började med. Ja. Det blev för fullkodad. Ja, för då plockade den bort OÖ också, eller? Ja, den splittar på det, för det räknas inte som ett riktigt tecken. Det är lite problem med de här sakerna i JavaScript. Mm. Men det ska vi inte gräva oss ner oss med. Vi får tillbaka en array helt enkelt med strängar, precis som det står här på rad 52. Mm. Det är det som den gör. Och sen... varför håller vi på att splitta? Alltså, min fungerar lika bra. Ja, precis. Jag kan ju testa här med konsollogg rakt hela vägen och se om det fungerar. Och så kommer jag till, du behöver nog testa din kod som delar upp den där ord. Mm. Den verkar inte ta hand om OAU. Nej, just det. Ja, då blir det inte så roligt längre, eftersom din kod är ju hela det här paketet med allting. Här har vi en funktion som vi exporterar ut som vi kan isolerat testa bara enbart den funktionen, och de andra funktionerna som finns här, de är liksom oberoende av den där då. Det är väl precis, alltså det här handlar ju, det handlar ju om jag skulle bygga en bil, så är det samma sak där, att jag vill ha komponenter som jag sätter ihop till en helhet, och det är samma sak här, det är mycket lättare att testa en komponent än att bara titta på den där bilen och förstå varför kör den inte. Mm. Ja, om jag tittar på varje komponent för sig, så är det lättare att se att okej, fungerar startmotorn, fungerar och så vidare. Mm. Sen när du har delat upp orden, så var det den här frekvenstabellen då. Ja. Vad har jag gjort för någon skillnad då? Jag säger som du, fruktansvärt vad svårt det är det där. När man tittar på den skärmen. Ja, men det här ser ju nästan ut som din gör. Ja. Det var inte typ så exakt. Långt borta. Nej, det är nog väldigt exakt. Sen kan man ju skriva det här på ett alternativt sätt då. Om man tycker det är roligt att uttrycka sig med en one-liner, mer eller mindre. Men alltså, själv så tycker jag väl att den här på rad 42, okej, nu har jag vant mig med den här, och man ser den här konstruktionen rätt så ofta. Men den översta, den tycker jag är tydligare. Mm. Så därför är det i mina ögon en bättre lösning. Mm. Och det är för att man kan använda den här eller-tecknet, alltså dubbla pipes, som guard-operator brukar den kallas i det fallet. Va? Jag kommer inte ihåg vad den kallas, om jag ska vara ärlig. Men hur som helst, om det här blir undefined, då kommer den ta nollan istället, och så lägger vi på plus ett, då blir ju ett som stoppas in här. Ja, och var fanns den redan? Finns den redan här, så får vi reda på att det är tre. Okej. Okay. Den har förekommit tre gånger. Nu är den fjärde gången den förekommer. Så 3 + 1, det blir ju 4 som stoppas in då. Ja, det är ett elegant sätt, men det är ju ett lite... Det är inte heller säkert att det där fungerar i andra språk väl, för jag tror att... Nej, men nu... Konstruktionerna finns där också. Ja. Även om man kanske inte använder eller... Nej, precis. Men hur som helst, isolera ut, bara plocka ut det här som du var inne på att du skulle göra, och det tycker jag är en riktig tanke, och det här är liksom avklippt från den andra, den har en uppgift, den här funktionen, och det är liksom att det ska gå igenom words här, och words påverkas inte på något sätt här, eller vi är inte in och ändra i words eller någonting, så den här är ju liksom en funktion som ett annat sidoeffekter. Det man kan säga, det man skulle kunna sakna, det är kanske någon form av felhantering. Så att man verkligen visste att det här skulle fungera. Sen var det ju det här då med frekvenstabellen. Och det här är väl precis det som du gjorde, fast kanske uttryckt lite mer komprimerat. Men beståndsdelarna finns där i alla fall. Så jag får ju min frekvenstabell här genom att anropa get word frequency. Och sen så är jag ju intresserad av att få reda på vad det är det som förekommer flest gånger. Då plockar jag ut mina värden, sorterar dem och sen så poppar, och då får jag ju ut maxvärdet. Då får jag ut min 7, den poppar ut.
där och lagras då i max frequency. Och det gör ju ingenting att den här arrayen som vi bygger upp här med object values och sort, att den skrotas mer eller mindre, för vi är bara intresserade av ett enda. Ja. Så då har vi sparat undan max frekvensvärdet där, och därefter så tar vi och loopar igenom alla nycklarna, och så använder jag filter i mitt fall. För filter, vad gör den? Jo då, den alltså returns the elements of an array. Det som står där. Mm. Det skapas en helt enkelt en ny array vars innehåll är de elementen som uppfyller villkoret som vi har här. Det vill säga frekvenstabellen och sen så maxfrekvensen, och sen så sorterar jag allting. Ja, det gör det inte på slutet. Ja. That's it. Ja, du ville ha det i bokstavs... Det stod inte i uppgiften. Nej, det stod inte i uppgiften. Men... Ja. Men jag menar, så här är det ju så att nu har vi ju delat upp det här i tre olika funktioner. Ja. Och det här blir ju väldigt mycket mer testbart då. Ja, precis. Och det är väl rätt så traditionell lösning det här som skulle ha fungerat för 10 år sedan om det inte vore för object values och object keys, för de är rätt så nya. Ja. Men man kan ju liksom hålla på och leka lite till med den här lösningen. Och genom att använda någonting som heter map då. För den jobbar ju och gör precis på samma sätt det som vi har gjort här nu med våra vårt objekt och egenskaper. Så get word frequency, den kan vi då ta och använda ett map-objekt istället. Och det som är lite småcoolt med den här, för en map-objekt, den kan vi nämligen sortera. Jaha, du har... Så det är därför den har blivit lite större här. Jag kan ju inte sortera egenskaper på något sätt. Nej. Men annars så jobbar man precis på samma sätt. Skapar en map, ett tomt objekt, gjorde vi tidigare. Loopar igenom alla orden. Sätter varje ords värde. Och det där uttrycket som jag skrivit där på rad 92, det påminner ju rätt så mycket om det som jag kommenterade bort i den här lösningen. Men sen så kan jag då sortera det här, och nu är det ju lite hakparenteser och punkter och fan och hans mos där, men vi bryr oss inte om det, utan det är ett sätt som man kan göra det på i alla fall. Det här behöver jag sätta mig och titta på om jag ska hänga med rakt upp och ner. Sen det finns ju såklart alternativa lösningar som människor har hittat på, för det här är en vanlig grej som man vill faktiskt lösa. Det finns det ju. Och ibland kan man tävla i att skriva saker så kort som möjligt. Ja, det kan man göra, och sen så kan man ju tävla i det, för sen så kommer man med det till chefen så blir inte han glad. Eller hon. Eftersom det ska vara läsbart. Precis. Sen kan man ju också såklart jobba med det här. Jag tycker ju att det viktiga är ju att man hänger med. Alltså det här, den första lösningen som vi gjorde alltså tillsammans. Det här är ju en avancerad lösning på sånt sätt. Jag vill inte säga att det här är en bättre lösning. Det är bara en annan lösning som löser exakt samma problem. Mm. Den bästa lösningen lär man förstå. Mm. I vanlig ordning. Ja. Och jag menar, de här sakerna som är skrivet på ett lite mer modernare sätt, de behöver nödvändigtvis inte vara snabbare faktiskt. Nej. Än de som redan har kikat på. Mm. Nu kommer man in på årskurs 3 det. Det gör man. Om vi tittar framåt. Ja. Den här lösningen finns ute på kursens webbplats, den här uppgiften och lösningen. Den ligger inte som en övning, men det finns ju ingenting som hindrar er själva från att faktiskt göra det här till en övning. Och det finns ju en hel del beröringspunkter mellan den här uppgiften och mode då, som vi pratade om. Det är egentligen exakt samma problem. Ja, det är det ju. Allt behöver inte vara strängare. Nej, precis.